Hallo, ihr Logo. Sei ja auch lässig. Oh. Ja, detta Blaffniflesmuseum. Hosteppade mig del 3. Och som ni hör så har ju inte hostan blivit något bättre. Jag undrar hur fan det ska gå med det här jävla skitet. Jag blir sjuk i huvudet. Just nu är jag själv i studion. Jag vet inte riktigt var de andra två idioterna är, men skit i det. Kommer väl. Ja, idag det kommer bli lite spännande tror jag faktiskt. För att jag har hittat en grej som inte de andra har gjort. tror jag. Det kommer bli bra detta. Men ja, vi får se. Vad är det någon som kommer här? Hej, Hej Kent Sven. Ja, det var bra du kom. Har du sett Björnkaj? nej, inte än. Nej, okej. Jag tror han är ute och spanar fortfarande. Jag är inte riktigt säker på det faktiskt. Men jag har hittat grej här nu. Det är jävligt viktigt. Jag sa vadå? Ja, du ska få se. Det är faktiskt jävligt bra. Okej, ja, men det låter ju trevligt. Tror du... Oj, nu hoppar jag. Tror du vi kan komma någonstans nu? Ja, förhoppningsvis. Vi måste ju tänka på folket i Blaffniflen för djävulen. Ja, precis. Det är jävligt viktigt. Hallå, alltså jag kommer nu. Ja, kom hit nu, Björnkaj. Jag kan inte fatta, det är så jävla spännande så jag blir helt jävla sjuk i huvudet. Ja men då är jag redan sjuk i huvudet. Ja men lyssna på detta. Alltså det är riktigt bra. Jaha, okej. Ja men säg det då för fan, jag är spänd. Jag är så jävla nervös jag att bo skita på mig. Ja men skita. Det är inte bra. Men alltså jag hittade detta här på hotellet. Jag smusslade i mig där och ramlade över tröskeln till deras hotellrum så det var ute i bor. Men alltså jag hittade någonting. Alla är helt otroligt. Titta på detta. Ja men titta på den. Vad fan är detta för skit? Läs den. Vadå? Ja men där nere i hörnet ser du där, du är rent dum. Ja men. Gurka, paprika, sallad, köttfärs, dricka. Ta med nachochips. Vadå? Vad är detta för skit? Alltså de ska ju ha tacos, fattar du Ja men. Jaha. Var det något jävla speciellt med dig eller? Jag menar alltså de ska ha tacos. Det är ju helt jävla galet. Vad är det för galet med dig? Jag fattar inte. Nej, inte jag heller faktiskt. Jag menar alltså, fattar du inte det? Det är ju, de ska ha tacos på rummet, fattar du inte det? Jaha, okej, så att det är stora jävla nu. Idiot! Skit i dig! Jag har varit på hotellet också. Och jag har lyssnat lite på vad folk har sagt. Jag sa det då, oj. Ja, lyssna på detta nu. Ja, det kan fan inte vara bättre än mina grejer alltså. Nej, det svär jag på. Håll käft, Björnkaj. Ja, det var så här. Att jag gick ut i köket och kollade lite grann där. Och jag kan säga en sak. Det var någonting där som inte stämde. Vadå, hade... Åh nej, säg inte att Pekka börjar bli ett obel här. Nej, ja, det vet jag inte. Men det var någonting som stod på bänken där. En flaska. En flaska? Vadå? En flaska. Alltså jag har sett en jävla massa flaskor, det är inget fel på det. Håll käft! Det var hostmedicin! Oj. Hostmedicin? Ja, det var ju lite mysko. Det var faktiskt adresserad och namnet var, lyssna nu noga, Henrik med åsnan. Ja, han har ju faktiskt lite problem med det. Skojar du? Hela hans jävla huvud är fullt med skit. Ja, det. Okej, håller med. Ja.
Så att jag tror faktiskt att vi har någonting här nu. Jag är inte säker på det, men jag tycker faktiskt att vi ska ta och snacka med den där idioten Henrik Måsnen. Ska vi ta hit han till studion? Kan ha som lite förhör. Vi kan se. Men slog mig en sak. Varför i helvete har Henrik Måsnen sin husmedicin på hotellet? Det är ett mysterium. Det är verkligen ett mysterium. Fan, har du rätt i? Nej, det är inte faktiskt så sant. Ja. Tycker också, det verkar bli lite kymigt där faktiskt. Vi ska lösa detta på något sätt. Vi går dit till Henrik Mäfnan nu. Ja, okej. Så får vi se. Jag tror han är ute i hagen och gör något. Ja, det är höststädning där, tror jag. Ja, men då, vi sticker dit till Henrik Mäfnan nu, så får vi se. Ja, fortsättning följer på den här spännande äventyret med hostepidemin i Blaffnifle. Så vi hörs snart igen. Nu ska vi gå till Henrik Måsnen. Ja, hej så länge. Hej hej. Hej, vi ses. Ha det bra. Ja. Hej svejs från oss tre. Leffe, det är jag. Och så Kent Sven och Björn Kaj. Ha det bra så länge. Hej svejs. Hej hej. Hej.